I en intervju med TV4 så bekräftar nu Paolo Roberto att han i natt greps för sexköp. Jag har köpt sex. Är det någonting som du brukar göra? Nej. Det här var första gången? Det är första gången, ja. Ett utdrag ur den här intervjun som gjordes här tidigare idag av Jenny Strömstedt. Och jag har nu med mig Aftonbladets Tobbe Ek här i studion. Tobbe, det var ju bara ett kort klipp vi fick där. Vad sades mer i den här intervjun? Paolo Roberto beskriver det som att han alltid i sina lyckligaste stunder i livet slår undan fötterna för sig själv. Att han ofta tidigare tagit till våld, men att han den här gången lyckats hitta det som han säger som jag tycker är det smutsigaste som finns för att döva det här hålet. Jenny Strömstedt pressar på och frågar vad är det han menar som är smutsigt med prostitution. Och Paolo svarar att du köper en annan kvinnas kropp. Säkert någon som är dittvingad eller hon är inte där för att det är jättetrevligt. Och intervjun, Jenny Strömstedt fortsätter att pressa på just om det här med människohandel, om Paolo visste någonting om kvinnan, undrade något över vem hon var. För enligt uppgifter till Aftonbladet kommer hon ju från ett av Europas fattigaste länder. Och i polisförhör och i utredningen så ska det ha framkommit enligt källor att Paolo betalade 1500 kronor för att köpa sex av henne. Men Paolo säger att han inte funderade någonting över det, men att han har gjort det efteråt och att det är skammen i det här, att det aldrig går att snacka bort. Och han säger att han har gjort det här och att han förstår att folk är jättearga på honom. Paolo lägger också in, han pratar också om sitt eget självskadebeteende. Han säger att det här är absolut smutsigaste, vidrigaste man kan göra mot en annan människa, men han menar också att det är ett självskadligt beteende hos honom själv som har drivit honom till det här. Och det var ju i natt som 11 personer greps i en razzia på Östermalm. Och redan i morse så la Paolo Roberto ut ett inlägg som antydde på att det var någonting som hade hänt. Ja, det var ett ganska kryptiskt inlägg, men väldigt, väldigt mörkt. Där Paolo skrev just att den här gången finns det ingen förlåtelse, för att krossa sig själv är en lång process som kräver total hängivenhet. Det betyder att du måste förlora varje gnutta av hopp. Det betyder att du måste strunta i all typ av moral du någonsin har stått för. Det här fick ju väldigt många av hans följare att reagera och undra vad var det som hade hänt? Vad var det som fick honom att skriva så mörka tankar? För han fortsatte med att skriva: jag är helt enkelt en parasit som ska utrotas. I natt har jag fattat ett riktigt dumt beslut som kommer ta ifrån med min kärlek, mina barns respekt, mina företag, tv-kontrakt och allt vad jag kämpat för under alla dessa år. Och vet ni vad? Det är rätt åt mig. Eftersom han inte sa vad det handlade om så var det hundratals kommentarer som vällde in och frågade, liksom, som försökte stötta honom och säga att det blir nog bra, det går nog över. Men så fort nyheten började spridas om, så fort vi publicerade uppgifterna om att en tv-profil anonymt då hade gripits misstänkt för sexköp, ja, då var det många av hans följare som började kommentera kring det istället, och då stängde han sen av sitt kommentarsfält. Senare så gick han också ut och sa att jag kommer att tala ut om det här i TV4. Och då skrev han också: jag står för mitt smuts och mitt skamliga beteende. Och nu har vi ju sett att han erkänner att han har gripits för sexköp helt enkelt. Det gjorde han alltså alldeles nyss i TV4, där han alltså bekräftar att han i natt greps för sexköp. En polisutredning kring detta pågår nu, och vi kommer såklart att följa detta här på aftonbladet.se. Fortsätt att följa detta här. Med det så tackar jag här i